9.5 Aero, Saabs starkaste bil någonsin. 230 hästar och ruggiga 350 Nm vridmoment. Det här är en bil som tilltalar de dödsföraktande och lågflygande asfaltpiloterna. Men, det finns ju farthållare, tack och lov. En diskret, exklusiv och rasande effektiv långfärdsexpress som den här känns igen bland annat på lite lägre markfrigång, frontspoilern, sidokjolarna och så har vi förstås aeroemblemet samt de speciella 17-tums aluminiumfälgarna. Men det är motorn som sätter sprätt på anrättningen, trimmad med bland annat större turboaggregat, förstärkta kolvar och kraftigare vevstakar. Förarmiljön är lika suverän som alltid i Saab och stolskomforten är det väl Volvo och ett par till som kan matcha fullt ut. Ja, synliga kännetecken var vi inne på tidigare. Osynliga förändringar är bland annat ett styvare chassi där fjädrar, stötdämpare och krängningshämmare är av grövre kaliber. Nya bussningar i fram- och bakvagn gör bilen mer distinkt och dessutom sänker de faktiskt vägljudet lite grann. De här förbättrade bussningarna sitter för övrigt från och med nu på alla 9.5-er. Körmässigt är Saab 9.5 Aero en bil man trivs i. Den är våldsamt snabb, den är tyst och med tanke på fjädersättning och däckdimensioner så går den förvånansvärt bekvämt. Klagomål har jag främst på växellådan som är en rätt trist historia. Och med den här kraftiga maskinen så passar dessutom Aero utomordentligt väl med automatlåda. Och en sån finns också att välja. Det är en rapp och smidig japansk låda som passar Aero perfekt. Och det bästa, ja det vore väl att be japanerna att även bygga en manuell låda. Saab har ju misslyckats med det i ett halvt sekel nu. Den andra invändningen jag har rör motorstyrkan. Eller rättare sagt svårigheten att få ner kraften i marken på ett snyggt sätt. 230 hästar och framhjulsdrift, det är en knivig ekvation. Så nu väntar vi bara på den fyrhjulsdrivna versionen av 9.5 Aero.